Compadre. Compadre. Mr. Redskin, hun må på ett millisekund, så kommer jeg til å... Så kommer jeg til å grave etter et høl. Hva du sa sangen etter igjen? Hva sangen til Daniel etter? Grøn. Mark, det får ikke du vite. Hæ? Mark kommer til å misbruke den sangen, på en eller annen måte. Men legger den inn på lydbrettet. Må passe på Mark. Oh yeah. Business. Yes, so. No. Det er så synd, det. Veldig problem. Men vi kjente det på bilen at den var litt tungt. Gå for blokken. Nice.
Nej, det är inte bara att träffa bollen då. Nice, Mrs. Daniel. Ooh, I'm never real. Mrs. Daniel. Mr. Daniel. Nice, Mrs. Daniel. Nej, jag böjde mig lite fram. Ja, då var det för mig ifrån. Ja, va? Mark med BMW på väg. Aha. Jag ska sätta Mark med boost hela gamen i. Hä? Hä? Jag sa inte så där. Ratt ner, boy. Åh! Ja, ja. Fälla sig så. Jag tror det är som är problemet här, Daniel. Nej, 100%. Har vi? Nej. Shit. Åh, wow. Så är det den här. Ta hvis du kan. Mark, hvor du er? Nei, jeg ser jo aldri Mark! Plutselig ser jeg han her! Åh, så er det en by! Nei... Klarer vi? Showet ditt, så var det... No, my bad.